Riksbankens direktion låter styrräntan vara oförändrad på minus 0,5% men säger att räntan kommer att ligga kvar på den nivån under en längre tid. Samtidigt är ni redo att utöka köpen av statsobligationer efter nyår. Vad ligger bakom det här beslutet? Ja, å ena sidan så är det så att förutsättningarna att få upp inflationen till 2% de finns där. Men samtidigt så är bedömningen den här gången att det tar lite längre än vad vi trodde tidigare. Och mot den bakgrunden då, eh, tycker vi att det är lämpligt att eh, skjuta räntehöjningar på framtiden och också avisera att vi kommer att hantera den här frågan om framtida obligationsköp. Varför vill ni vänta till december med ett eventuellt beslut om att förlänga köpen av statsobligationer? Ja, det är ju så att Vi har ju med oss tidigare beslut som är sådant så att vi fortsätter att köpa obligationer idag i jämn takt fram till årets slut. Och det innebär att, att då behöver då vi inte fatta ett beslut i dagsläget. Men det är också så att om vi väntar ett tag så får vi in ytterligare några infl inflationsobservationer eh, så att vi kan tänka, kring, tänka till kring det. Och det är också så att Då vet vi lite mer vad andra centralbanker har för avsikt att göra inom det här området. Vilken effekt har penningpolitiken haft på svensk ekonomi så här långt? Ja, om vi börjar med eh, inflationstakten, som är då viktigt eh, för Riksbanken så är det så att inflationen har stigit eh, trendmässigt sedan 2014. Och vår bedömning är att inflationen kommer att komma upp till vårt inflationsmål eh, på 2 under loppet av eh, 2018. Eh, samtidigt så är det så är att inflationsförväntningarna har vänt. och Inflationsförväntningarna på fem års sikt ligger idag i stort sett på eh, 2, eh, 2, 2%. Sen är det också så att som en del av den förda penningpolitiken så har vi haft en period och kommer att ha en period framför oss där vi allmänt sett har en mycket god ekonomisk utveckling. Därför att tillväxten har varit hög eller till och med mycket hög. Tillväxten kommer att fortsätta att ligga på en hög nivå och arbetslösheten sjunker. Så att i vid mening så kan man säga att penningpolitiken har fungerat, inflationen är på väg mot 2 och Sverige har en period med en mycket god ekonomisk utveckling.